Ja, vi har ju utlovat att vi ska bekräfta inför alla män i denna morgon att ja, ni blir värre drabbade när ni får förkylningsvirus. Ja, det är en forskning som visar det, att förkylning drabbar oss män. Jag vet inte om jag ska säga avsevärt hårdare, men i varje fall hårdare än kvinnor. Doktor Mikael, vad säger du om den här forskningen? God morgon, god morgon. Jo, den där forskningen, den är gjord på laboratorier, i laboratoriemiljö då kan man säga. Och det är influensavirus, så att det går nog inte att dra direkta växlar på det. Men man vet med säkerhet att kvinnors immunförsvar reagerar kraftigare. Och det är till deras fördel ibland vad det gäller infektionssjukdomar och ibland till nackdel då, för att man kan reagera med att bilda autoimmuna sjukdomar som reumatism och sånt där mera. Så att det är ett dubbeläggat svärd. Ja, men jag vill egentligen bara veta, ska jag liksom acceptera när min man ligger ner och tycker väl synd om sig själv helt enkelt och klappa på honom lite extra? Ja, det tycker jag. Alltså, självömkan är ju män överlägsna på, så att det tycker jag absolut. Och att vara lite extra snäll mot en människa en gång om dagen, det tycker jag man ska vara oavsett vem det är. Ja. Så att det tycker jag du ska klappa på honom. Var är du någonstans? Du verkar ju stå i riskzonen för förkylning själv. Ja, jag är i ett stormområde kan man säga. Jag är på västkusten och fiskar hummer och det är total storm. Så jag har inte riktigt kunnat gå ut med båten än här. Så jag väntar på att få... Det är blåser 25 sekundmeter. Ja, hur många humrar förväntar du dra upp när det lugnar ner sig? Ja, det får bli så det räcker till mig och min familj. Jag nöjer mig med 5 stora humrar. Du kan ju sälja en för 82 000 så det är billigare än den första. Det är planen liksom så. Ja. Ja. Ja, tack så länge, doktor Mikael. Och ta på en halsduk så du inte blir förkyld i alla fall. Verkar bra. Ja. Ser lite blek ut om något sätt. Ja, det är jag. Solen har inte gått upp än. Hej då.